Husstrand, Kungsträdgården, Akalla och Djurgårdsmässan på pendeltåg och spårvagn. Tänk på avståndet mellan varv och plattform när du stiger av. Tom och Fruängen. Fruängen, du känner snart att du har varit. Det visste mig ändå ingen i operativet på någon gång. Ja, måste du. Du vet hur klart. Jag har gjort det. Det är med det fannet. Vad ska vara? Pokażemy mi niego moja kolegę w Podalbie. Zamijał piszko, żeby cię nie wydało. Kałów nóż gory, kałów. Albo. Misi, nie znajdziemy. Byłaby nowy kałów. Tam jest szkawa, brama, misi. Ja sam żywa, ale jeden. Nie jest tam rejestrado. Ja nie chcę tego rejestrado. Nie chcę tego rejestrado. No, Djurgårdssverige. Ja, jag ser tror ni kan det ju. Vad måste?